En ny dag har börjat i Leningrad, Rysslands infartsport för besökare västerifrån. Peter den store, Sankt Petersburg och tsarernas huvudstad, byggd på rester av svensk bebyggelse vid Nevas utlopp i Finska viken. Det är söndag och fredag. Ännu har stan inte riktigt vaknat, bara det nödtvunget morgontidiga skyndar genom gatorna. Livet börjar långsamt pulsera i miljonstaden. Men för renhållningsarbetarna finns ingen söndag. Renlighet på gatorna är den ryska dygden framför andra. Här kan man riskera 20 kronors böter om man kastar papper på gatan. Det är fredagsstädning varje dag på storstadens gator. Mycket är mekaniserat. En ny våning har man lyckats komma över. Fattas bara att man inte skulle sätta till söndagen då för flyttningen. Glas vadrika smakar bra för oss andra som bara ämnar flanera ett tag genom Leningrad innan vi tar en titt på stan. Vi går förbi amiralitetet. Förbi praktfulla pelarfasader. Förbi ryska museet med sina konstskatter. Och förbi Hotell Europa, välkänt för de flesta resenärer. Peter den store är totalt oberörd av vad man har för sig nere på torget. Den ryska glassen är god och den är billigare än det mesta i detta de höga prisernas land. Vi som bott där hela vårt liv vet hur en söndag ska fördrivas. Slå ner här, framför Kazan-katedralen, kamrat. Vi kan nog maka åt oss. Leningrad har vaknat på allvar och hela Leningrad ska ut på söndagspromenad på Nevskij prospekt. För varuhusen och butikerna är söndagen den stora handelsdagen. Låt oss sitta i skyltfönstren ett tag. Nåja, svenska dekoratörer har nog inget att lära i Leningrad. Lenins våning och balkong. Här höll han tal och här tittar han ut över den stad som skulle bära hans namn. Många vackra kyrkor finns kvar i Leningrad och en del är ännu bruk för gudstjänster. De är ofta fyllda vid mässorna. Kristendomen tycks vinna terräng i dagens Ryssland trots ett segt motstånd. Men många kyrkor har hållit stängda sedan revolutionen. En del är lagerlokaler, andra museer. Vinterpalatset, tsarnas mäktiga residens, är nu konstmuseum. Liksom eremitaget intill. Där har hopats ofantliga skatter i silver, guld och gamla mästares tavlor. I Neva speglar sig Peter Pauls fästningen. Stadsfängelse förr och nu museum. Från främre kanonen på den pensionerade kryssaren Aurora avlossades det överenskomna startskottet för revolutionen 1917. Men låt oss titta på något fredligare. Det väldiga Kirovstadion, uppkallat efter Sergej Kirov, Stalins kronprins på sin tid, som härskade i Leningrad tills han mördades 1934. Här finns allt som krävs av en offentlig anläggning i den nutida Sovjet. Pampiga entréer, breda trappuppgångar. Runt arenan finns det plats för 100 000 åskådare. Men idag tränar bara ungdomen här, medan Lenin blickar ner från sin höga åskådarplats över det evigt upprepade orden Mir, Miro, världsfred. Vitsen som bygger på att värld och fred är samma ord på ryska. Ett par mil utanför Leningrad, alldeles vid Finska vikens strand, ligger Petrad Vorets, det gamla Peterhof, uppfört 1717 och för i världen tsarnas sommarresidens.
Nu är det populärt utflyktsmål för Leningradborna. Mycket av denna gamla prakt förstördes under andra världskrigets förbittrade strider runt Leningrad. Men det mesta har byggts upp igen med förgyllda statyer och med 128 fontäner som sprutar 30 000 liter vatten varje sekund. Vatten hör till det man har gott om i Ryssland. Peter den store påbörjade denna väldiga anläggning, ett ryskt Versailles om man så vill. Regnrock bör man ha med på parkpromenaden om man inte är järv som de här pojkarna som roar sig med att springa genom fontänen under det oberäkneliga uppehållen. Knappast två fontäner är lika, är Pedro Alvarez, men alla är de vackra på sitt sätt. Det här stilla vattenfallet till exempel, byggt av marmorplattor. I Donstaden Rostov, nära Azovska sjön, går man ner till stranden för att se kanalbåten lägga till. Alltid finns det väl någon egendomlig utlänning att fotografera, en svensk eller så. Rostov är en betydande stad med över en halv miljon invånare. Rostov var i tysk hand under kriget och återerövrades efter en våldsam motoffensiv. Ännu finns ruiner och urblåsta hus kvar. Låt oss fara bort från regnet, ner till värmen och baden, följa den slingrande bergsvägen till Jalta på Krim, en av de mest kända bad- och kurorterna vid Svarta havet. Jalta är semesterplatsen för de som själva har råd och för arbetare som utmärker sig på arbetsplatsen och som belöning får resan betald av sin statliga fackförening. Ut efter Svarta havskusten ligger hotellen, semesterhemmen och sanatorierna tätt i vacker och överflödande grönska och i le av de höga bergskedjorna som sticker upp med topparna ovanför molnen. Sjunde juni idag, blommorna växer i meterlånga, fyrkantiga plåtlådor som byts ut varje dag. Så träffar vi en äkta rysk skärslipare. Ännu lever den fria företagsamheten kvar i någon form. Till Svarta havet åker man framförallt för att bada härliga solvarma bad. Om man skulle våga ta ett dopp. Nej, förresten, det får vara. 500 rubel har jag betalat för den här fina pyjamasen, men så får den också sitta på hela dagen.
печаль хрустальная жила. Грусти, тогда с тобою мы не знали, ведь мы любили. Шведен, лебен, лебен, sa den här gamle mannen när han fick höra att filmaren var svensk. Kanske ville han hälsa till Sverige att tack vare livsmedel från detta land var han vid liv. Их позабыть нигде нельзя, черные глаза. Меня погубят. Их позабыть нигде нельзя. Они горят передо мной. Fortfarande timrar man många hus i Sovjet, obekymrade om stigande virkespriser utomlands. Kvinnorna får suga i, för bostadsbristen är svår i hela landet, men med de väldiga lättbetongblocken går det snabbt undan. Как люблю я вас, как боюсь я вас, делая вас не в добрый час. Jalta-konferensen var ett av de viktigaste mötena mellan de tre stora under kriget. I det här palatset, en gång tsarfamiljens residens på Krim, möttes i februari 1945 Roosevelt, Churchill och Stalin för att förhandla om världens framtid efter kriget. Nu är det sanatorium. Sjuksängarna står tätt i rum som en gång användes av tsaren och tsarinnan och deras uppvaktning. Och i konferenssalen äter man nu pölsa och korv där förut andra världskrigets tre stora förhandlade. Roosevelt bodde också i konferenspalatset, men Churchill fick finna sig att inkvarteras lång väg därifrån i slottet Livadia, en imponerande borg som börjar gett honom en viss hemkänsla. Den verkar hitflytta till Svarta havets sluttning från engelsk miljö. Nu är slottet mål för turisterna som får sitt lystmäte på sydländsk blomsterprakt. Här inne bodde Churchill, fast han gick kanske inte hela dagarna och tittade på blommor. I botaniska trädgården i Jalta står som omväxling Molotov. Han är inte bortskämd annars med statyer. Под шумящие колеса песня детей горяча, сам любить я. Det finns många sorter av söderns växter, till exempel cypresser. Blå gråtande ceder. Eukalyptusträd. Kungsceder. Bananer. Bambu eller växande metspön. Babylonisk gråtande pil, ett mycket sällsynt exemplar. Under vissa vindförhållanden uppstår ett svagt ljud som liknar ett barns gråt.
Если моя день так звонка, это вы. Efter de stora stråken ser man ofta statyer i gips och brons. Men vi lämnar Krim och Svarta havet och far norrut till den ukrainska slätten med dess bördiga svarta jord. Kazarovice, 3 kilometer. I kolchosbyarna har man kanske mindre tid att ägna sig åt onyttiga blomsterarrangemang. Här är livet hårt arbete. Men den vänlige kolchosordföranden hälsar oss välkommen med ett brett gemyt. Han är myndig som en storbonde på skånska slätten. Är det nu egentligen för folk som kommit hit och hälsar på? Undrar hur denna kolchoser de har hemma hos sig. Husen är enkla utanpå. Men inuti är det prydligt och snyggt. Stilen är som i en svensk bondgård för 30 år sedan. Så är det med mycket när det gäller möbler, kläder och seder. Tiden verkar att ha stannat vid år 1920. Kiev, huvudstad i Ukraina. Hit kom svenska vikingar på erövratåg. Härifrån styres ryska förstarna av Vladimir den store för snart 1000 år sedan. Här lever gammal kultur med frisk liv. Stadens ansikte är gladare än det officiella Moskva. Och i vilken annan rysk stad skulle en trafikpolis kunna dirigera den lindriga trafiken med så många eleganta gester? I Sovjet lever de praktfulla flätorna kvar. Flickorna bör helst inte klippa av dem förrän de slutar skolan. Det finns ett gammalt ryskt talesätt som säger att i Moskva finns styrkan, i Leningrad skickligheten och i Kiev skönheten. Och skönheten kan man möta överallt på Kievs gator. Bara man inte förgapar sig i Hollywoods skönhetsideal. Kan ju användas det mycket. På
Får se nu, går klockan rätt? Porträttet av Lenin kunde en målare knappast gjort i vackrare färger och mera porträttligt. Heja mamma, här var det takter. Titta grabbar, det här var kul. Den här synen ser man överallt i Ryssland. Mormor eller farmor som sköter barnbarnet medan modern är på arbetsplatsen. Universitetet i Kiev, uppfört 1834, hör till det främsta i Ryssland. General Vatutin räknas till det främsta av Kievs hjältar. Han stupade under striderna med tyskarna under andra världskriget och har fått ett stort monument med mosaikinläggningar som kan tävla med den medeltida prakten i Kiev. Dnepr flyter genom stan på sin långa färd mot Svarta havet. Här plaskade en gång vikingarnas drakskepp fram. Nu nöjer sig deras sentida ättlingar med att plaska på stranden av floden. En söndersprängd bro ligger kvar som ett minne av de hårda striderna med tyskarna. Kiev kallades en gång de 400 kyrkornas stad. Århundradens erövringar har tagit hårt fram i kyrkobyggnaderna, men ännu finns några av Rysslands vackraste kvar. Främst av dem Sofia-katedralen från 1000-talet. Där man bland annat kan peka ut var Olof Skötkonungs dotter ligger begraven. Böcker hör till de fåtaliga varor som är billiga i Ryssland. I Kiev ligger Rysslands äldsta kloster, Petrojskaja Lavra, grundlagt 1051 och åtskilligt förstört under kriget. I dess underjordiska gångar ligger många helgongravar. Hit vandrade förr i världen hundratusentals pilgrimer varje år. Och fortfarande kommer många gamla resande från landsbygden omkring till denna heliga plats. Hit når inte jäktet och gatulärmet. Här kan man vila ut. Blandas varmt ortodoxa kristna. Präster i sina fotsida kaftaner. Och många turister och nyfikna som vill få en glimt av sevärdheterna.